Johan, hallå. Kom nu. Vad fan? Nu ska vara så Henrik om en halvtimme, han fyller år. Men det går ju inte. Glöm. Vad fan, Clarence är ju på väg hit. Han ska ju fixa din dator. Jag får ta det en annan dag istället. Ja, men nu har vi ju redan bestämt det. Helvete. Johan, skulle inte du ha klippt gräset? Du? Vad är på det här då? Fick någon greken för 100 spänn? Ska du inte vänta lite med det tills vi vet om det blir något? Klart det blir något. Ja, kolla här. De matchar ju, det är nästan samma färg. Förlovningsringar. Köpte du dem idag? Står datum i dem också. Vill du? Vadå nu? Ja, när annars. Men om du inte vill så... Jo. För fan. Vi gör det. Där. Tänk om det är något fel på mig. Varför skulle det vara det för? Därför jag har ju inte blivit med barn. Men sånt tar tid. Det kommer så småningom. Alltså jag slutade ju med p-piller för ett år sedan. Ja, det är klart. Va? Men vadå, du har inte haft några sjukdomar eller något sånt där, var det? Nej, men det kan man ju inte veta. Jag kan ju säkert ha haft någonting utan att veta om det. Det är ju jättemånga som har det så. Alla andra har barn, det är ju bara vi kvar. Inte Clarence. Han räknas ju inte. Nej, det är klart. Han har inte haft något sen. Han hade ihop det med den här stringtrosan från Bengtsfors. Så du tror att det är något fel på mig? Nej, varför skulle det vara det för? Ja, för i så fall så är det du som har gett mig något. Jag? Ja, för du kan ju inte veta vad Jeanette hade för skit. Nej, men nu får du fan ta och skärpa det. Det var ju flera år sedan ju. Jag har ju sagt förlåt, eller hur? Ja, vad ska vi göra då? Men vadå? Vadå? Du. Det ordnar sig. Va? Jag lovar dig. Nej, jag åker till sjukhuset imorgon och kollar om det är något fel. Och du får fan följa med. Vet du att vi har 50% chans att få blåögda barn? Mm. Antingen har man anlag för brunögdhet, blåögdhet eller både och. Om man både brunt och blått så blir man brunögd för brunt är dominant. Har du ångrat dig eller? Va? Vill du inte ha barn längre? Jo. Då får du skynda dig på. Vadå? Greken, du ska vara där om en halvtimme. Helvete! Fy fan, vad kallt. Jag tror nästan det här är sista doppet. Alltså. Tjena, hunden. Tjena. Jag har inte snackat med farsan än, men jag ska göra det. Tycker det känns lite jobbigt, fan. Hur är det med dig egentligen? Va? Så lite risig, jag tycker. Gör du med förresten? Tack ska du. Är du sjuk? Jag vet inte. Kanske. Du har varit så där länge nu. Är det för det jag sa? Va? Du, kolla här då. Sexy, va? Mm. Uh-huh. Jag är med barn. Kanske var dumt, men nu är det så. Och vad fan snackar du om? Jag är med barn. Det är Henrik som är pappa. Det var ju det du ville. Har du knullat med farsan? Nej, men det är väl klart att jag inte har knullat med Henrik. Vad fan, jag gick över till honom för att jag ville prata lite och då ändrade han sig. Men det var ju det du ville. Så du, vadå, ni... Du gjorde det. Du gjorde det själv. Ja, för du var hos upp skallen av dig. Vad fan skulle jag göra, Johan? Det var ju det här du ville. Har jag sagt åt dig att gå till farsan och hålla på? Har jag det? Jag sa att du inte skulle göra det. Jag var jävligt tydlig med att jag skulle sköta det där själv! Hur fan ska du ha det egentligen?
Först så vill du en grej och då är det här med fan den jävla viktigaste i hela jävla världen. Och sen när du väl får som du vill, ja då är det helt plötsligt fel allting. Och då ska alla rätta sig efter dig. Du är en bortskämd liten jävla skit Johan som inte klarar någonting. Jag var så jävla dum så jag trodde att ja, bara jag blir gravid då skulle allting bli bra igen. Då skulle det bli som förut. Men det kan fan inte bli bra. Inte så här. Det här är sjukt Johan. Fattar du det? Nej, det gör du inte! Du fattar ingenting och det är det som är det värsta! Håll käften! Du är inte ens att få barn klarar av! Hej. Hej. Vad gör du här? Jag jobbar här. Ja, men jag har ju perfekt i Stockholm. Den var igår. Linda, nej inte igår. Det var igår jag tog min examen. Tack för att du kom. Ska vi gå? Förstår inte hur det funkar faktiskt. Funkar? Vadå? Du tror att man suddar ut grejer och sopar under mattan. Bjuder mig på lite middag och så hejsan hoppsan. Fattar du ingenting? Vadå fattar? Det är förbannat jävla kränkt jag blev. Jävligt ledsen. Och för vilken jävla gång i ordningen i mitt liv va? Titta, så står du bara där som en blank jävla fisk. Det låter som att ingenting har hänt. Har du ingen som helst inlevelseförmåga? Vadå? Att jag, det var ju ett misstag. Skyll ifrån allt det. Fy fan, vad trött jag är. Hej, det är Anton, den där saknade kvinnan Birgitta Medberg. Vad fan håller du på med egentligen? Fick du inte lära dig någonting i den där jävla skolan? Sticka ensam ut hit utan att säga ett jävla skit till någon. Ensam hit i skogen, är du fan inte klok? Har du kommit hit för att spela hjälte eller? Du, jag hittade henne inte, det är värt någonting. Inte till vilket jävla pris som helst. Du har gjort alla fel en polis kan göra. Fattar du? Jag är förhörd. Ja, ja. Då kan jag inte med. Omedelbart. Stanna där. Nycklarna. Kurt. Jag hittade en ihjälslagen kvinna ute i skogen. Vad ska jag hålla till? Fy vad äcklig. Vad var det som hade hänt då? Men förlåt. Grattis. Vadå? Till polisexamen. Hur var det att träffa Kurt igen då? Skitkul. Nej, jag har ingen mjölk. Går bra utan? Ja. Var samma skitstövel som alltid, eller? Nej, ett snäpp värre faktiskt. Farsor liksom. Jo, men alla farsor är inte så. Han är så. Han är som ett sårigt jävla eksem som man kläs sönder så fort man träffar honom. Det finns ju andra. Som din till exempel. Han försvann ju i alla fall så du slapp på honom i ditt liv. Tror du att det är bättre då? Ja, för min del hade det varit det. Inte för min. Jag har saknat honom varenda dag sedan han försvann. Det är jättegott det. Mm? Det är samma som alltid. Du, skulle det vara okej för dig om jag... bodde här några nätter? Ja, eller... Har du ingenstans att bo? Jo. Han vill att jag ska bo i mitt gamla flickrum. Du vet. Hör honom bli full och lyssna på raspiga Jussi Björling. Jag ska försöka hitta något så fort. Men så självklart. Det går jättebra för att jag har ju... Eller alltså det där är en bäddsoffa. Så du kan ju ta den så länge. Är du säkert? Ja, men självklart. Självklart. Vill du ta en dusch? Jag tror jag gör det faktiskt. Gör det. Ligger handdukar där? Hur fick du tag på den här lägenheten? Den är jättefin. Jag ställde min bostadskön bara. Vad heter han? Vem då? Din kille. Jag har ingen kille. Nej, kan vi inte gå resten? Jag orkar inte mer. Jo,
att du kom tillbaka hit igen. Varför gjorde du det? Jag längtade efter Kurt. Säkert. Nej. Jag kunde ha fått anställning i Boden också, men vem fan vill bo där uppe? Förhoppningsvis de som bor där. Du då? När blir du klar? Du vet att det är dig vi hoppas på. Va? Eller vadå hoppas? Vilka vi? Alla! Om du vet vi som höll på där och knullar runt och söp som svin medan du plunkade. Du är bäst på allt! Datavärldens nya geni, när blir du det då? Ja, men jag är nog klar till hösten. Jag har bara ett par resttenter kvar. Går du kvar i Lund? Ja. Eller jag har kvar mitt studentrum. När blir du klar då? Till hösten. Du har en kille. Nej, jag har ingen kille. Har du? Nej, fy fan, jag är lesbisk. Ja, men jag skämtar, fattar du väl? Tack. Skål, Anna. Skål. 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 Åh, oh, gud vad gott. Nej, men gud, så söt. Gullig, gullig. Kolla. Såna här gör man inte på beställning. Anna, vill ni dala? Nej. Varför då? Nej, men jag har ingen lust. Varför då? För att jag tycker att det är sjukt. Ja, men vadå? Men jag tycker att det är konstigt att det inte finns någon pappa. Ja, men det var ju ett medvetet val som jag gjorde, eller hur? Det vet du ju. Och inte en pappa jag vill ha. Ah, det var så jävla sjukt om man ska behöva åka till Danmark. Ja, men dessutom är pappa något av det mest överskattade som finns. Hur kan du säga så? Ja, men det är ju sant ju. Kolla på dig själv. Du har ju inte träffat in på över 25 år. Du har ju klarat dig bra som helst. Men hur vet du det? Nej, pappor, de... Först så skapar de problem, sen försvinner de. Sen kommer de omkring och sörjer dem resten av livet. Nu är ju bara världens finaste lilla tjej. Som är inseminerad. Nej, men Anna. Men tycker ni att det är rätt att man skapar nya människor på konstgjord väg? Men ge det nu! Julia är för fan inte konstgjord. Jag har fött henne precis som alla andra mammor föder sina barn. Fött, ja. Men du har ju låtit det injiceras med en anonym spermie för att du ska slippa ha en pappa till ditt barn. Tror ni att det är naturens gång? Inte konstigt att världen ser ut som den gör. Anna! Vad helvete var det med henne? Ja, dumma, dumma Anna. Jag går hem. Jag går hem. Varför det? Det står ju helt klart att Birgitta Medberg var på fel plats vid fel tillfälle. Har du pratat något med mamma? Nej. Skulle jag ha gjort det? Ni har ju en dotter ihop. Jag ringde henne för ett halvår sedan. Ja, hon sa att hon hade det bra. Vad bra. Själv då? Träffar du någon? Kvinna? Nej. Det är ett avslutat kapitel för min del. Vem fan skulle hinna med det? Ärligt talat, vad gör vi här? Vadå? En kvinna har blivit mördad och så står vi här och jävlas med folk. Men vad fan? Jag skulle ju visa dig den här, ja. Ja, ja. 113, du! Fort, skynda, vinka in den här bilen. Vadå ska jag göra? Ja, men skynda dig nu, det är en klockren fortkörning. Ja. Visa vad du kan nu. Ja! Hej, jag är polis. Det är brådskande. Ja, stanna bilen. Jag har inte tid. Inte hur det där leendet funkar inte. Stanna bilen. Jag hör inte vad jag säger. Det är brått. Stanna och kliv ur bilen. Är det din bil? Ja, det är min bil. Alkotest. Men vad fan. Kan du vara snäll och blåsa? Va fan, menar du allvar? Blås! Stefan Lindman, är inte du som ska börja jobba hos oss?
Jo, det stämmer. Du kan köra, jag skriver en rapport på det här. Gravid, vad kul. Men vem då? Jag vet inte. Jag bara hittade det där gravtestet. Konstigt att hon har sagt någonting. Men hon kanske inte vill ha barnet. Varför det? Hon har inte sagt någonting om det. Jag ser ingenting nu för tiden. Hon har faktiskt blivit jävligt märklig på sistone. Jag vet inte. Hon är konstigare än vanligt. Jag vet inte, det känns inte som jag känner henne längre. Du såg ju själv på stranden ju, eller hur? Jag blev så trött på henne, så jävla dömande. Hon blir faktiskt ledsen av det där. Vem fan är det som är pappa? Ja. Vem hon knullar med? Vem har Anna knullat med? Vi har på svängen 21. I förr. Ja just det, jag skulle vilja prata med den som delade ut posten. Okej, ska vi se gynekologen. Går det tisdag, måndag, udda vecka. Peter, är du som har rapsvägen i måndags va? Ja, jag byter ju med Björn. Ja, just det. Ja, vi kör med rullande schema. Mm. Ja, vad heter han mer än Björn? Holmberg. Ja, fast vi kallar honom för Holmenkorn, han sitter alltid på skithuset. Ja, där kommer han. Hej. Ja, det gäller ett polisärende. Jag letar efter den som delade ut posten på Rapsvägen i måndags. Ja, jag trodde att det var du. Det var jag. Va? Är du säker? Ja, jag såg en helt annan brevbärare uppe i luftgången. Luftgången? Märkte du något underligt? Vi är allihopa redan i de där husen. Lån och sitter där nere. Så ni är aldrig uppe i loftgångarna? Kurt. Va? Det var brevbäraren. Fast han var ingen riktig brevbärare. Han var utklädd. Vad menar du? Han är i loftgången? Han var där precis samtidigt som oss. Han var uppe i loftgångarna och dit går inte ens de riktiga brevbärarna. Eftersom brevlådan är där nere. Vänta nu, kommer du ihåg hur han ser ut? Stefan, informera de andra. Ta hit en fantomtecknare med samma. Okej. Okay. Linda, du glömmer väl inte kompetensprovet? Du ska vara på skjutbanan om 17 minuter. Men herregud, ska jag hålla allting på den stället? Men Eva, en annan gång, inte nu. Det får bli en annan gång. En annan gång? Vad menar du med en annan gång? Här håller jag på att organisera och försöker få till det så att alla ska fungera bra för alla. Inte ens som tackar en annan gång. Fan. Om vi hade varit där tidigare så hade vi kanske tagit honom. Nej, men säg inte det. Det var ju han själv som ringde in anmälan och kunde bestämma precis när ni skulle komma. Ja, fantomtecknaren kan vara här om en och en halv timme. Men en och en halv timme? En och en halv timme ska du ta sån jävla tid. Okej, jag åker och skjuter. Ja, Ebba, jag kommer. Lycka till. Stiga in. Vad kallt. Jag förstod nästan att du var här. Ja. Lessebo, kommer du ihåg det? Den här platsen, du kallar den Lessebo. När vi var här och badade och vi skulle gå hem så då ville du gå upp hit och säga adjö till havet. Minns du? Nej. Vad vill du? Ja, det är begravning på fredag, så jag tänkte om du ville att jag skulle följa med.
Jag pratade med hans syrra när jag var där med dödsbudet. Jag vill inte prata om det. Okej. Okay. Allt jag vet är att om jag hade älskat honom så hade inget av det här hänt. Ja, men det gjorde du inte. Och det ska du inte känna någon skuld för. Jag dödade honom. Hur ofta händer i livet att man träffar någon som är som en själv? Men var han som du då? Han var som jag. Hans syrra berättade att hans lärare brukade likna honom vid en orkidé. Du vet, en sån där blomma med svårskötta. Men jävligt vackra om de blommar. Och det var det som var skillnaden. Du hade styrkan att ta ur det där mörka. Och så blommar det. Vad gör du här? Ja, jag hade hoppats få träffa dig. Annars hade jag väl varit här och... Säger hej då till havet. Ja. Det blir ju ingen fotvandring till Sarek. Doktorn säger att det är för högt blodtryck. Så jag hade... tänkt vara här och fundera över livet. Så träffar du mig? Ja. Ska jag köra farbror till hemmet? Ja, tack. Hon ringde till mig i 2 dagar och bad om hans hemadresse. Till sist bad jag henne om att skriva helvete till henne. Så höll hon upp. Så du lämnade inte ut adressen? Nej, aldrig. I tror väl inte för allvar att Robert har slått henne ihjäl? Jag försöker bara ta reda på fakta. Jamen, så ska jag ge dig några fakta. Robert har inte dräpt någon. Hur kan du vara så säker på det? Roberts helt speciella talent som fotograf är att folk stoler på honom. Han kan ryge en fed med Taliban den ene dag och flyga med US Marine den nästa. Hans intrikitet är hans kännemärke. I Robert vill jag inte sidde, han är ett vidne. Och vi här på agenturen ska ge dem den bäst möjliga service. Och ändå hittade vi ett fax från er med Turessons adress bland hennes saker. Vem var det som skickade det faxet? Jag väntar stadig på Paris, Jens. Jag hindras inte en arbete här ikke mer. Okej. Okay. Jag ska ha ett depositum på bildet. Deposition? Ja, vi ska inte köpa det. Men det kostar 8000 kronor. Vi tar Dancort, Diners, Mastercard. Det kostar 22000 kronor i böter för att förhindra en mordutredning. Vi tar visa.